Man kan tycka att frågan om ateism är något av en icke-fråga eftersom det finns massor av människor som inte tror på massor av övernaturliga väsen och fenomen. Men frågan engagerar. I princip all kritik jag fått för min video som förklarar vad ateism är har två saker gemensamt. Den handlar om att ateism kontra teism inte är en dikotomi. Och den kommer från teister. Man kan alltså anta att det finns teister som inte accepterar dikotomin att man antingen är teist eller inte. Medan ateister gärna accepterar att ateism inte är något annat än inte teism. Synsättet att man har en gudstro eller inte är alltså ett synsätt som ateister har, men inte nödvändigtvis ett synsätt som teister har. Frågan är helt klart lättare att hantera utan att använda svåra ord. Som vi vet är en ateist någon som saknar gudstro. Den här bilden stämmer bättre överens med en gudstroendes världsbild. Men det är lättare att acceptera anspråket av en falsk dikotomi när man inte riktigt är med på vad orden betyder. Översätter vi orden blir felet i resonemanget tydligare. Är man teist så är man gudstroende. Att man är ateist betyder att man inte är gudstroende. Att man inte är ateist betyder att man inte är inte gudstroende. Det här ger oss ett status quo eftersom inte gudstroende kan kortas ner till gudstroende helt enligt följande logik. Problemet är givetvis följande. Frånvaron av frånvaron är lika med närvaron. Den enda vägen ut från det faktum att spädbarn inte är gudstroende är att koppla egna värderingar till fenomenet att inte vara gudstroende. Men eftersom x är lika med inte x behöver avvikelser från detta faktum formuleras övertygande. Eller helt enkelt släppas. Vilket är väldigt svårt för den som anser att det är en dygd att ha fel. Att en hypotes inte klassificeras som religiös förrän den är felaktig är något som även religiösa själva anser. Det är till exempel därför kreationister kallar evolutionsteori för religion.